Då ska jag visa er Hydrocotyle tripartita Japan, som jag har satt där. Förr hade jag den i hörnet här och det var jättesnyggt, men så bestämde jag för att ändra och sen fick jag inte till det igen. Så att nu får den vara här istället. Den är både som botten, eller som grund kan man säga, under min svärdsplanta. Och så låter jag den slingra sig upp bakom längs med filtret här. Och den här kan man variera hur mycket man vill. Det är bara att lägga den och slingra den precis där man vill ha den. Man kan ha den som marktäckare och man kan låta den växa högt. Det gör man som man vill. Se om det går att filma lite närmare. Så.